Herr talman! Låt mig också ta tillfället i akt och prata lite om den otrygghet som breder ut sig här i Sverige men också över hela Europa. Och det är svårt att inte till stor del koppla detta till vidöppna gränser och obefintliga kontroller. Antalet utsatta och särskilt utsatta områden i Sverige har vuxit till antalet sedan 2014. Våldet i kriminella miljöer har eskalerat. När det kommer till antalet sprängningar, skottlossningar och gängmord så går det inte att hitta jämförbara europeiska länder med en liknande situation eller utveckling. De allt fler grova brotten tynger en polismyndighet som har varit underfinansierad sedan 2014 och som har saknat tillräckliga investeringar såsom utbildade poliser och annan förstärkning. Trots att gängskjutningar har varit ett eskalerande problem under hela den här regeringens tid vid makten så har förslag som på riktigt skulle kunna knäcka gängbrottsligheten motarbetats och förhalats. Nu har den danska regeringen upprättat gränskontroller mot Sverige för att motverka gängkriminalitet och minska risken för terrorbrott. Vi har, herr talman, fullständigt misslyckats med att utvisa flera terrordömda och istället så har de släppts ut i frihet på våra gator. När en mamma blir avrättad på öppen gata med sitt barn i famnen, när barn och ungdomar avrättas och sprängningar och skottlossningar och mord har blivit vardagsmat så krävs en rejäl självrannsakan. Någon sån självrannsakan finns överhuvudtaget inte hos den här regeringen. De havererade gängsamtalen kan på ett bra sätt exemplifiera regeringens inställning och oförmåga att hantera samhällsutvecklingen. Gränsen är nådd för hur mycket man kan tillåtas misslyckas med sitt uppdrag. Och det är därför, herr talman, vår mening att justitie- och migrationsministern har just misslyckats med sitt uppdrag. Och Sverigedemokraterna yrkar i enlighet med 13 kapitlet, 4 paragrafen i regeringsformen att riksdagen ska förklara att justitie- och migrationsminister Morgan Johansson icke åtnjuter riksdagens förtroende. Tack, herr talman.